Åh. Det är mitt i rymden. Det är vi ju, men vi tänker inte alltid på det. Vilken planet befinner du dig på? Ja. Det kan man inte vara riktigt säker på. Och vad har du med chipspåse att göra? Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Ja. Nej, men det handlar om ett tyskt chipsföretag som använder samma modell för att beräkna hur ett chips faller ner i påsen i en förpackning som man då använder. Utan att gå sönder? Exakt. Ja. Kan ni det här? God morgon. Nej, just det där har ni inte riktigt hört talas om. Nej, det är beräkningsmodell som är identisk om man ska landa på Saturnus, är det va? Ja, Mars är väl kanske det man håller på med och förbereder sig för hur man ska kunna landa på ett bra sätt. Ja. Välkommen hit, Christer Fuglesang, astronaut. Tack så mycket. Välkommen hit också, Helene Hellmark Knutsson, som är i det här sammanhanget får titeln rymdminister. Hur känns det att vara rymdminister? Det är väldigt spännande uppdrag, ska jag säga. Man lär sig mycket och Sverige är faktiskt en väldigt framstående rymdnation. Det tror jag inte det många tänker på, men det är väldigt stort och spännande. Vad är det vi är bra på? Ja, framförallt så, förutom att vi har en astronaut som har varit uppe i rymden, det är faktiskt någonting fantastiskt. Danmark fick sin första här nu, bara för några veckor sedan. Åh, vad sent. Ja, eller hur? Det tycker jag också. Men sen är det också så att vi är väldigt duktiga på just att bidra till att till exempel skicka upp satelliter i rymden genom utveckling av bärraketer som behövs för det, men också för att bidra till exempel sådana här landningar som man gjorde med Rosetta nu. Så att väldigt mycket när det handlar om att få upp saker i rymden. Och nu pågår en stor konferens i Sverige. 100 astronauter har samlats bland andra i Stockholm och Växjö. Vad händer när 100 astronauter träffas? Ja, det inspirerar och engagerar väldigt många liksom, runt omkring. Och det är det som är en av våra stora målsättningar med det här. Dels såklart att som en lite vanlig konferens. Experter samlas, man hör det senaste på området. Vi berättar med varandra, håller ihop nätverket. Men en väldigt viktig del av konferensen är att vi åker ut och pratar för andra. Vi kommer åka ut i skolor, i små grupper. Stort som 20-25 000 skolelever från högstadie upp till gymnasiet kommer få direktkontakt med astronauter. Och många av föreläsningarna, de flesta föreläsningarna är öppna. De kommer vara bland annat på KTH måndag, tisdag. Det kommer ner i Växjö i Nya universitetet på fredag, lördag. Ha, finns det någon så här gemensam känsla astronauter emellan? Ni vet något som vi andra inte vet. Ja, vet och vet. De har varit i rymden till exempel. Ja, jo, men det är ju det. Liksom. Har du också problem med skavsår från den där dräkten? Har du också problem med skavsår från den där dräkten? Ja, jo då, det är sådana problem också. Precis. Man kan dela erfarenheter som är lite ovanliga. Men du har också en viss kritik. Just, du säger att Sverige är en framstående nation, men att vi inte får tillräckligt mycket av det europeiska stöd bland annat som finns för att utveckla den här tekniken. Ja, vi skulle kunna göra mera. Vi är duktiga som ingen säger, men vi skulle kunna göra mera. Och det är fortfarande så att det behövs en hel del liksom indirekt statligt stöd. Alltså att Sverige går med och satsar i de jättespännande och nyttiga programmen som finns då, framförallt i ESA, men också i Sverige. Och Rymdstyrelsen har liksom kickat igång ett innovationssatellitsprojekt där vi då i Sverige bygger egen satellit. Och nästa som vi hoppas är att vi kanske ska kunna skicka upp satelliter till och med från Esrange i Kiruna. Små satelliter, men det finns en ny marknad där vi har en potential. Men vad är det för horisonter vi liksom ska lyfta blicken mot i rymden? Vad är det vi ser där ute? Vad vill vi med vår närvaro i rymden? Jag tror att de allra flesta tänker när vi åker ut i rymden och så där, att det handlar om att utforska rymden och planeter och så. Och det gör det ju naturligtvis. Men det allra viktigaste för de här satellitprogrammen som vi nu deltar i Europa, det är ju faktiskt att studera vår egen jord och att ge tjänster och service. Ni använder ju GPS var och varannan dag, tänker jag. Eller? Ja. Och det är ju det som kommer, information som kommer från satelliterna. Men det gäller ju också klimat, hur vi ska komma till rätta med klimathotet och så. Och alla vädersatelliter. Mm. Och det är ju just det där. Det var Christer som berättade för mig att när du kom upp i rymden första gången så först blir man liksom överväldigad av det här stora. Men ganska snart så vänder man blicken ner till jorden igen och tittar på den här fantastiska planeten som vi är. Och härifrån så är det ju precis, satelliterna är en infrastruktur som vi kan använda för massa saker. Är det tjafs länder emellan vem som äger rymden?
Nu är ju rymden per definition väldigt internationell eftersom det kräver rätt mycket samarbete. Det är ju rätt dyra och stora program det här, så det kräver mycket samarbete. Vi har ett bra samarbete i Europa, och det var väl den andra observationen du gjorde, att när man tittar ner på jorden så finns det faktiskt inga gränser där, när man ser den. Men där är det dem. Ja, precis. Men om vi nu tillåter oss att tänka ännu friare, för du efterfrågar så mer bemannade rymdfärder. Ska vi kolonisera någon annan planet? Måste vi liksom börja bädda för det redan nu? Alltså jag ser det som en naturlig utveckling av vår mänskliga kultur, civilisation. Och det är en driv vi har. Vi vill alltid liksom utforska mera, gå vidare och sådär. Jag är övertygad om att det kommer att bli så att människor kommer att kunna åka längre ut i rymden. Tillbaka till månen, till Mars. Och så småningom också bosätta sig där. Och jag ser inte att det är någonting som vi måste göra. Du är övertygad om det alltså? Ja, jag är övertygad om det. För det kommer alltid finnas de som vill göra det. Det finns många som vill göra det. Vi har Elon Musk som är en fantastisk entreprenör. Han driver ju det här själv liksom. Att han byggt ett företag som bygger raketer och bemannade farkoster. Och hans mål är att åka till Mars. Mm. Så att det kommer att ske. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att vi i Sverige då, Europa, är med på det här. Och det är också så att det är en utmaning som fascinerar så många. Det driver fram nya tekniska lösningar som kommer till stor gang på jorden också. Vi lär oss om Mars, vi lär oss om Venus, klimaten där. Jorden ligger mitt emellan, det hjälper oss att förstå hur jorden fungerar. Hur håller du dig från att bli galen när du tänker på rymden? Nej, men jag tänker väldigt mycket praktiskt, men också det här fantastiska att vi har en helt unik plats i Sverige genom Kiruna och Esrange där vi har möjlighet att skjuta upp satelliter och att kunna utveckla det här, men också göra det mer nyttiggörande för oss. Sen tycker jag också att det är fantastiskt det här som vi kommer göra nästa vecka, att vara ute i skolan och prata om det här, för rymden fascinerar. Och det är någonting som jag tycker man ska använda sig av för att få fler unga människor också. Men min fråga är allvarligt menad, för jag blir ju knäpp när jag börjar tänka på rymden. Så har du förlorat den respekten nu när du har varit där ute? Liksom nej, det har jag inte. Nej, man måste ha väl stor respekt. Det är ju jättekonstigt med rymden. Ja. Var tar det slut och var det börjar? De där frågorna... Ja, var det börjar och slutar. Det kan man... Man kan aldrig... Vi klarar knoppen på det, så att säga. Det går inte. Men det finns mycket annat. Och även på kort nivå, en annan möjlig förutsättning som vi har väldigt bra i Sverige, det är faktiskt att använda det för att göra sådana här turistskutt. Det är inte bara turistskutt, men alltså rymdskutt som man kan använda. Dels för att det är en väldigt stor marknad av folk som vill uppleva rymden och få göra lite kort. Sådär. Men det är också en forskningsmöjlighet som jag kan erbjuda. Är det värt att lägga, vad nu var en mille tycker du, för att åka upp där? Alltså, jag har ju varit uppe i rymden och behövde inte betala bortsett för massa tid som jag lade in på. Men om jag hade, säg, 10 miljoner, då skulle jag nog tänka mig lägga en miljon. Det går för Branson och hans projekt. Kul. Ja, det är lite sent, men det kommer. Hörrni, lycka till med konferensen då. Tack för att ni kom hit. Ja.